Välkomna till Stora aktiedagen här i Stockholm. Vi befinner oss i sal 4 här på Sheraton där vi håller på och hör intressanta föredrag från life science-industri och så även härnäst där det är Medfields Diagnostik och deras vd Stefan Blomsterberg. Varsågod. Tack så mycket. Tack och välkomna hit. Det var kul att ha nästan en hel full sal idag och få möjlighet att beskriva Medfield. Jag tänkte kort beskriva Medfield, vad vi är och vad vi gör och hur framtiden ser ut för oss. Och i slutet tänker jag ta lite igenom den här företrädesemissionen som vi precis då har startat. Medfield är ett medicinteknikbolag, en avknoppning från Chalmers tekniska högskola i Göteborg. Vi arbetar inom strokevård, strokediagnostik och diagnostik av traumatiska hjärnskador. Så vi håller till här uppe. Vi är noterade på Spotlight Stock Market sedan 2012 och vi har då utvecklat en vad vi kallar en Stroke Finder MD100. Den ser ut så här. En enkel portabel maskin. Den bygger på mikrovågsteknik och artificiell intelligens. Och med den här då så skannar man huvudet på patienten och man då detekterar om det finns en blödning eller om det finns en propp i huvudet. Och man gör det i ambulansmiljön, så det är det vi kallar för prehospital miljö. Det är ett uttryck vi använder hela tiden i våra presentationer. Prehospital sjukvård, prehospital diagnostik. Och den är alltså anpassad för det. 6,5 kilo, det tar 90 sekunder att mäta en patient. Den drivs med batteri och man kan göra 15-20 mätningar på en arbetsdag. Jag ställer den här så kan ni se den under tiden. Jag visar en bild på den också så ser ni systemet som helhet. Systemet består alltså också av väskan och det finns en läsplatta som man då styr enheten med och kan läsa av resultatet. Det finns en del fastmonterad utrustning som då är kvar på stationen i form av laddning och kablar och sånt här. Vår vision är naturligtvis att det ska finnas ett sånt här instrument i alla prehospitala enheter, det vill säga i alla ambulanser och det ska finnas på alla akutsjukhus i akutmottagningarna. Men också de här andra prehospitala enheterna som finns både temporära i skidanläggningar, Sälen, Åre, Vail, vad det nu kan vara någonstans i världen. Och också kanske ute offshore, ute på plattformar, ute på fartyg och så vidare som rör sig. Vår mission då förstås det är att vi ska äga hela den här delen och utvecklingen av den här tekniken. Det vill säga från ax till limpa. Vi ska vara med och utveckla ny teknik och vi ska vara med och sälja den, tillverkaren och säljaren. Det är vår mission. Och vi ska naturligtvis också i vår mission se till att alla patienter kan få ta del av den här tekniken. Det vill säga få den här hjälpen som vi upplever då är så oerhört viktig för den här patientkategorin. Där tiden är oerhört viktig för utfallet av vården. Och den sista i vår mission är naturligtvis att den ska vara lättanvänd. Alla ska kunna använda den och jag lovar att jag kan träna er att kunna använda den på 15 minuter. Så lättanvänd, intuitiv finns också i vår mission. Vilka utmaningar och möjligheter finns då i sjukvården idag? Ja, lite siffror ifrån framförallt England här. En del är alltså övertriagering. Och övertriagering innebär alltså att man ser till att de patienterna man misstänker har någon åkomma, de skickar man rakt in i vårdsystemet. Även de patienterna som faktiskt inte behöver den här mest kvalificerade sjukvården. Och i England med de här siffrorna, alltså drygt 40% av de patienterna som har körts till strokeakuten behöver alltså inte vara där. Och då inser ni, det är ju en jättekostnad att använda alla de här kvalificerade resurserna, att transportera de här patienterna, att undersöka dem, att belasta röntgenavdelningar på sjukhusen och sen efter röntgen analysera och behandla detta. 42%. Det ska vi jobba med att ta ner så att rätt patienter kommer till rätt vårdenhet. Sen finns det förstås ett antal som undertriageras. Och här gäller det att hitta de patienterna som man erbjuder de här patienterna rätt vård i rätt tid. Och tyvärr ser det ut så här idag att ett par utav de här 10 som var på bilden, 30% närmare, de hittas inte. De kanske bor ensamma, de får inte rätt vård, man upptäcker dem inte helt enkelt. Men sen är det en väldigt stor del som faktiskt inte får rätt vård i tid och det är 60%. Så kvar är alltså bara 10% som får rätt vård i rätt tid. Och hur kan vi säga så? Ja, det baseras på idag Socialstyrelsens rekommendation att man bör ge den här strokebehandlingen inom en tidsperiod på 4,5 timmar. Och efter det uppstår de här med långvariga skadorna. Jag kommer tillbaka till det. Det här är en annan bild som visar tidsförloppet lite grann.
Om man då fokuserar på vänstersidan där ni har stroke, akuta händelsen, en person får en stroke, man larmar akutsjukvården, det kommer ut en ambulans, man gör en bedömning på plats, klockan går, det tickar. I de flesta fallen i Sverige och i övriga Europa så tar man de här patienterna till närmsta sjukhus. Och varför gör man det? Jo, man har ingen bra diagnostik i ambulansmiljön. Så man kör dem dit och så ser man på patienter, man undersöker dem, ofta röntgar man dem. Och då upptäcker man, oj, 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 ni är i behovet av jättekvalificerad vård. Det kanske är hjärnkirurgi eller så kan det vara trombektomi, det vill säga man tar bort en propp med mekanisk möjlighet, alltså en rensare i blodkärlet. Det finns 4 platser i Sverige man kan göra det på. Så då förstår ni, då ökar behovet. Tiden går och om man då är här borta plus 4,5 timmar, ofta mycket längre, då kommer de här hjärnskadorna. De hjärnskadorna blir bestående. Det vill säga de patienterna kommer oftast inte tillbaka till ett normalt liv. Och det blir alldeles för många i Sverige och Europa och i världen utav den här patientkategorin som det ser ut nu. Om man då tittar i morgondag, då är det då en möjlighet att ni ser i skadetillfället så stoppar man in en MD-100, en stroke finder. Då kan man alltså med hjälp av den personalen och den tekniken på skadeplats bedöma mycket, mycket tidigare vem som ska åka den kvalificerade sjukvården. Redan där gör man alltså en rätt triagering av patienterna. Och det vi ser imorgon det är då att i ambulansmiljön har man då också utvecklat vårdprocesserna och tekniken är så pass mycket bättre så man kan faktiskt ge behandling redan i ambulansmiljön. Och då pratar vi alltså farmakologiska produkter, blodtryckssänkande, propplösande mediciner etc. Marknaden och strategin. Ja, vi ska titta på lite siffror. Men innan vi gör det, stroke är ju egentligen 2 sjukdomar. Jag tror ni har koll på det. Det är alltså propp till vänster som ni ser. Och det finns ju många olika orsaker till att det blir proppar. Men i alla fall, det finns idag effektiva behandlingsmetoder för propp. Det finns trombolys, det är alltså en farmakologisk kemikalie som löser upp proppen. Det är väldigt potent medicin. Ges idag oftast i sjukhusmiljö. Man har börjat i Norge, ska jag säga, att prova på prehospitalmiljö med hjälp av CT-ambulanser som man har. Så man sakta flyttar faktiskt ut den här vården ut i prehospitalmiljö. Vilket Medfilo tycker är helt fantastiskt för då börjar ju vårdprocesserna arbeta åt det hållet vi vill. På högra sidan så ser ni blödningen. Ungefär 15% av alla strokes är blödningar. Och då förstår ni, ger man trombolys till en blödande patient så avlider de direkt. Så man måste veta vilken typ av behandling man ska ge här. Tyvärr är det bara ett fåtal som får rätt behandling. Som ni såg, 10%. Rätt behandling i rätt tid och det är det vi ska avhjälpa. Lite siffror från världen. 15 miljoner strokefall per år. Det är ungefär så det ser ut. Otroligt många människor. Det betyder också att det här är en av världens vanligaste sjukdomar och olyckor. Och det måste vi ta på allvar. För Europa ser vi en kostnad på ungefär 64 miljarder och det här är årliga siffror. Vi lägger alltså 64 miljarder i Europa årligen bara på stroke. Tittar vi på trauma så kommer det oftast från trafikolyckor, fallolyckor, sportaktiviteter förstås och militära aktiviteter. Och tittar vi på de siffrorna så är det än fler då med traumatiska skador på huvudet. Och de här måste ha behandling i tid. Det är liksom tid i alla olika sammanhang. Vad gör vi då 2019 och 2020? Ja, vi bygger marknads- och försäljningsorganisation förstås. Vi står precis i starten av det. Vi tittar på att erbjuda anpassade betalningsmodeller för den här utrustningen. Vi hörde AdLife innan här, hur de jobbar med offentlig upphandling. Hur de erbjuder olika typer av betalningsmodeller för deras teknik. Vi gör detsamma. Vi utvecklar prisstrategier för de nya marknaderna. Vi ser ju en helt annan prismodell, exempelvis för kinesisk marknad, australiensisk marknad jämfört med Europa. Vi ska lansera vår marknads- och kommunikationsstrategi här under 2020. Go-to-market-plan. Ja, hur tänker vi då? Hur ska vi ut med den här produkten? Jo, först så ska vi identifiera alla de här som vi kallar för key opinion leaders, förkortas KOL. Det är alltså de människorna vi idag jobbar mycket vetenskapligt med. De använder utrustning idag, de är välbekanta med den och tror starkt på tekniken och de kommer hjälpa oss vidare i den här utvecklingen av både tekniken och marknaden. Vi kommer välja de här länderna, vilket vi har gjort. Vi räknar ut ett antal key opinion leaders vi vill ha, det är ungefär 3 per marknad. Vi kommer ta förhandling med dem, fokusera på de 9 vi får ihop och sen tar vi steg för steg och bygger marknaden på det sättet. Det vill säga efter key opinion leaders kommer de som vi kallar the first followers, det vill säga de som ligger väldigt nära key opinion leaders i forskningen, i intresset för tekniken och så vidare. Så ska vi bygga framöver. Om vi tittar på en marknadsöversikt,
för världen så är den ju enorm. Vi har bedömt ungefär 400 000 ambulanser och det har vi gjort med hjälp av de rapporterna som finns tillgängliga idag. Men det antalet ökar hela tiden. Ungefär 30 000 kvalificerade akutmottagningar finns det i världen. Det finns ungefär 1000 militära divisioner med fältsjukhus och de behoven som Försvarsmakten då kräver. Ett stort antal, som ni ser, offshore-enheter. Och där räknar man naturligtvis in kommersiella fartyg, fiskeflottan, oljeplattformar som finns och så vidare. Där man då är långt ifrån en kvalificerad vård, där man ofta då måste kalla på väldigt kvalificerade resurser i form av helikopter. Och då vet ni att kallar man på dem, då blir de upptagna. Och är det då en patient som inte har det behovet så blir man kanske frustrerad. Ja, ni såg idrotten också. Den kommer. Men den är inte riktigt i fokus för Medfil just nu. Men det är, ett stort område. Bara för ett exempel. Här på bilden är Öyvind Österås. Det är en akutläkare från Bergen. De använder vår utrustning just nu då i en klinisk studie. Och här mäter han en patient i helikoptermiljö. Stående utanför helikoptern. Helikoptern har alltså landat vid skadeplats och han mäter patienten i helikopter. Var är vi då tekniskt? Vi ser utvecklingskurvan kort bara med 4 pluppar på den här pilen. Det vill säga ett CB-certifikat, vilket då är ett kvalificeringscertifikat, att den är helt okej att använda på människa. Man får göra kliniska prövningar. Och nu också med det uppdaterade CB-certifikatet vi fick här i början på 2019 får vi då göra detta i ambulansmiljö. Tidigare hade medfiler för sjukhusmiljö, men har vi lyft det till ambulansmiljö, vilket är ett väldigt stort steg och ett väldigt bra steg för medfil. För det visar då att den här maskinen får man lov och kan använda i ambulansmiljö. Sen går vi naturligtvis starkt mot design freeze av den här algoritmen i systemet. Och det är, jag vet, många pratar om algoritmen, vad är vi presentamässigt. Och vi har sett väldigt intressanta data nu den senaste tiden, så jag känner att det här är jättekul just nu. Den svarar på träningen och det är jättespännande att se utvecklingen. Sen planerar vi förstås att göra CE-märket, CE-certifieringen av instrumentet så vi kan kommersialisera och sen utmana på marknaden. Det är så det ser ut. Kliniska studier håller vi förstås på med ganska stor omfattning. Historiskt har vi gjort 5 stycken. I början var det förstås det här proof of principle. 2 stycken vi gjorde på Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg. För att se liksom att tekniken funkar i en sån miljö. Och man faktiskt kan se någonting med mikrovågstekniken. Så det var många år sedan vi gjorde den. Och sen har det här fortsatt med uppföljande studier. Och vi gjorde också en sån kronisk subdural hematomstudie. Fokus på större blödningar i huvudet. Där det var väldigt bra utfall. Och det som är väldigt kul att se här är att det finns inga riskrapporter från de här 5 studierna. Det vill säga det är helt riskfritt att använda detta på människa, vad man då vet nu. För ni vet, det är ju samma teknologi som ni har i era mobiltelefoner. Skillnaden med den här är att den har en hundradels effekt av den effekten som ni har i era mobiltelefoner när ni pratar i den. Så det är alltså väldigt låg effekt. Så hittills ingenting negativt på mänskliga celler och vävnader. Vad gör vi just nu kliniskt prövningsmässigt? Jo, 2 studier har rullat på Sahlgrenska under en tid. Men den här TIC 01 som då är en traumastudie, den avslutades för en vecka sedan. Vi är väldigt nöjda med det, 250 patienter inkluderade. Vi fortsätter då med den här strokestudien, VGR 01, pågår på Sahlgrenska i Göteborg. Där har vi en hel del patienter kvar så den kommer pågå ett tag. Vi har en multicenterstudie i Norge som jag beskrev tidigare, både med luftambulans, Bergen och Stavanger och på universitetssjukhusen i Stavanger och Bergen. Vi har en strokestudie på gång i Australien som rullar. Man kommer utveckla den från att ha en sjukhusstudie ut i ambulansmiljö också under 2020. Väldigt gott samarbete med australiensarna. Vi pratar om en multicenterstudie trauma i England och jag är jättestolt att kunna meddela att vi kommer in på King's College Hospital och St. George Hospital i London, vilket är ju toppsjukhusen, då också tillsammans med en luftambulansorganisation, KSS kallar vi dem. Och sen har vi då en studie i Göteborg, friska frivilliga. Det är bra att få in friska hjärnor i studierna så man ser att så här ser en frisk hjärna ut och då mäter vi och här är ambitionen att få 1000 patienter eller 1000 personer ska vi då säga i detta sammanhanget och vi är uppe nu på 780 någonting så den är snart färdig den studien. Så det är mycket data som samlas, mycket data som behövs för algoritmen som ni förstår och det är det vi jobbar med 100% fokus nu. Konkurrentanalys. Jag får ofta frågor, ja, men är ni ensamma i det här området? Är det inga konkurrenter? Jo, det är självklart konkurrenter. Inga konkurrenter, ingen marknad brukar jag säga. Så jag välkomnar konkurrensen. I vårt fall så är de inte speciellt många i och för sig. Men jag ska nämna kort bara några tekniker som finns idag.
Vi kan börja med de som existerar, det vill säga vi har ju ultraljud och vi har ju CT och vi har MR förstås och några till. Och de är ju naturligtvis en typ av konkurrent i Medfil i den hospitala miljön, det vill säga när den väl är på sjukhuset. Men det ser vi konkurrensen i form av att det kompletterar. Och det är därför vi säger att vi ska finnas i akutvårdsmiljön. För tänk er, om de kommer in med patienten in till akutmottagningen, då de inte har kommit med ambulans. De kommer kanske via taxi eller en anhörig som kör in dem och så. Då måste ju akutmottagningen ha möjlighet att triagera rätt. För stoppar ni in alla patienter in i CT-kön så är det ju snart 3-4 timmar i kö till röntgen. Och då är det jätteviktigt att säga rätt patienter till rätt vårdenhet. Så de som inte behöver in till röntgen ska inte in i röntgen. Så där finns ett jättestort behov. Och då kompletterar vi med vår teknik mer än konkurrerar. Flyttar vi sedan ut i en prehospital miljö, då kommer de här lättare teknikerna in, såsom infraröd och andra typer av teknik, bioimpedans och så vidare. Det stora problemet för de teknikerna och de våglängderna, det är att de penetrerar inte skallbenet. För skallbenet är ett hinder för de teknikerna idag. Det vill säga du kommer en bit in innanför skallbenet, 2 centimeter kanske, sen avtar den effekten på signalen och du kan inte detektera en djupliggande blödning eller djupliggande propp. Så det finns lite handikapp för de typerna av tekniker. Så där är ju mikrovågstekniken från Medfil unik. Men vi vet att det är några bolag, och jag presenterar också det i IMET här, några som jobbar med det, ett australiensiskt bolag bland annat och ett bolag i Schweiz som tittar på den här typen av teknik. Så att den är intressant, absolut. MD-100 har ju då några konkurrensfördelar i detta, det vill säga den bygger då på mikrovågstekniken, inga kända effekter som vi pratade om förut. Och den är snabb, mobil och pålitlig. Och vi har ett gott försprång, det vet vi, i och med att vi jobbar nära Chalmers. Och Chalmers ligger nära teknikutvecklingen, så de vet och har en bra konkurrentanalys åt oss. Teamet bakom Medfil. Jag har en kompetent styrelse. Vi har Mikael Persson upp till vänster, professor på Chalmers idag. Han tillsammans med Andreas Fager, då, som är ordförande i valberedningen, då, grundade Medfil 2005 redan. Så de hänger i nu och är väldigt aktiva i bolaget. Sen har vi Stefan Jakobsson på finans, vi har Erik Brobjerg som representerar marknad och försäljning. Professor Bengt-Arne Sjöqvist, han vet allt om vårdprocesser. Han har vigt sitt liv åt vårdprocessutveckling. Han jobbar på Pikta, en organisation i Göteborg kopplad till Chalmers, som då jobbar aktivt med utveckling av vårdprocesser. Vi har Claes Bäckman, professor här på KTH i Stockholm, inom mikrovågsteknik, och Jan Ellefset då, som är finansman och representerar Equinor, alltså Statoil, det här oljebolaget som gick in och investerade drygt 10% i Medfil för ett år sedan. I ledningen, förutom jag själv, så har vi Jeanette Morny, akutsjuksköterska från Sahlgrenska. Hon är den som har gjort flest mätningar med vår utrustning, så jättestolt att få rekryterat över henne till bolaget. Hon kan tekniken och kan metoderna. Jättegott tillskott. Hon jobbar med kliniska prövningar, Medical Affairs som det heter. Vi har Åse på QARA. Civilingenjör i elektronik. Vi har Harald Jakobsson. Han är en PhD på mikrovågsteknik. Kommer från Ericsson och har jobbat med mikrovågor i hela sitt liv. Andreas Fager då, som jobbar som chef över tekniken. 10% i bolaget. Emissionsinformation kort. Det här är en bild som visar de största ägarna. Mikael är kvar. Störst 14% drygt. Sen kommer då Statoil och sen radar ner. Ungefär 1200 aktieägare har vi idag. Resultaträkning, bara kort. Vi ser då fram till halvårsskiftet 2019. Ni ser att vi har haft en nettoomsättning på drygt 800 000. Det var alltså 2 maskiner vi hade möjlighet att sälja till England för den här studien. Så vi har sålt lite utrustning. Faktiskt, vi har sålt 18 stycken hittills till kliniska prövningar. Vilket vi upplever var en fantastiskt bra modell för att göra kliniska prövningar. Alltså sälja utrustning till dem. Och de bedriver forskning och utveckling tillsammans med Medfil. Som ni ser så aktiverar vi arbetet för egen räkning. En del, mycket av R&D-kostnaderna aktiverar vi förstås, och det får vi skriva av senare. Det innebär att på tillgångssidan så jobbar vi upp i materiella anläggningstillgångar då förstås, i och med att vi kapitaliserar R&D mycket. Vi har en liten kassa och summa eget, ungefär 46 miljoner. Tittar vi på aktieutvecklingen. Det här är då en bild från i fredags innan jag var tvungen att skicka presentationen till aktiespararna och låsa den. Så ser det ganska bra ut, tycker vi, under en 3-årsperiod. Som ni ser, värdet på aktien i emissionen, 5,20, har våra finansiella rådgivare rekommenderat att vi ska sätta den på. Så det är ju lite under förstås dagens kurs. Så erbjudandet är gott.
Kort om erbjudandet, det är alltså en unit. Tar in 16 miljoner drygt i första omgången, i andra omgången tillsammans med teckningsoptioner då, som sker om ett år. Ungefär 16 miljoner till. Bedömd kurs idag kommer naturligtvis sättas under senare delen av 2020. Och ni ser datumen för det 7 december till 16 december där. En unit består av två aktier och en teckningsoption då. Teknisk förbindelse och garantier. Vi har alltså förbindelse för 7 och emissionsgarantier för drygt 9, totalt 16. Viktiga datum som ni ser, vi har precis kört igång i fredags för första dagen. Den går fram till 6 december. Handeln med uniträtter pågår också, så är ni intresserade och inte har aktier så finns det möjlighet att komma över uniträtter. Och sen finns det då en handel om ett år med teckningsoptionerna. Tack så mycket. Stefan Blomsterberg. Jag har lite frågor här till dig efter den här presentationen. Ja, tack så mycket. Tack. Ni har ju det här MD100-systemet. Hur många sådana har ni ute i praktiken så att det används? Ja, vi har 18 system ute i kliniska prövningar. Och de kliniska prövningarna är då i Sverige och det är i England och det är i Norge och vi har i Australien. Mm. Är det system som ni har lämnat ut till dem eller har de köpt systemen från er? Ja, vi har en modell med våra prövare, med vetenskapsmännen, alltså våra key opinion leaders som vi kallar dem då. Att vi har en betalningsmodell, de ger en lägre summa och får då ta del av instrumentet, behålla instrumentet, använda instrumentet till kliniska studier och vi är med och delar på datan sedan och sen får de då akademiskt presentera resultaten och äga resultaten från studien. Så ja. Slut. Mm. Och är det, hur har ni tänkt intäktsmodellen framgent? När den väl är klar. Ja, just det. Nej, men vi sänker oss att vi säljer den här utrustningen. Det är ju tillbehör och det är förbrukningsartiklar. Det är naturligtvis uppgraderingar av algoritmer och mjukvaror. På det sättet har vi då möjlighet att sälja ett paket. Och det tänker vi att vi säljer över disk till kunderna. När det gäller offentlig sektor kanske man får titta på en annan betalningsmodell. Det kan vara en leasingmodell som man lutar sig mot eller en annan form av modell. Men vi ser att det kommer finnas ett antal olika betalningsmodeller för en varierad kundkrets så att säga. Mm. Är det någon typ av förbrukningsvara kopplad till så att ni inte bara engångsbetalning utan... Ja, vi ser naturligtvis en del tillbehör till själva utrustningen då, som batteri och sånt som man får byta och uppgradera systemet med. Sen är det naturligtvis algoritmerna som ska utvecklas, det är mjukvarudelar. Ren förbrukningsartikel är den här skyddspåsen vi har för att undvika då smitta mellan patienter. Så det är en ren förbrukningsartikel där det är så att säga en mätning, en påse. Mm. Och det... Det ska vara era speciella påsar för det? Ja, eller? Precis. De är ju då biokompatibla etc. och anpassade till instrumentets storlek. Mm. Ja. Nu är den här MD100 på gång ut. Ja, just det. Har ni fler produkter på gång ut? Eller hur ser pipelinen ut här? Ja, jag gillar den här frågan för att jag upplever så här egentligen i Medfield att det är oerhört viktigt att vi har fokus på den här produkten. Det är den som kommer generera intäkter till bolaget och det är den produkten vi ska satsa på försäljning. Och då är det viktigt att inte så att säga, få en splittrad bild. Vi har naturligtvis en del intressanta produkter i pipen lite längre bakåt men vi ser att vi ska utveckla den här produkten. Vi ska utveckla några generationer till i den samma produktområde. Det vill säga jag ser framför mig en utveckling av produkten och sen en prestandaökning framöver. Och det kommer naturligtvis leda till att man kan göra lite mer med produkten än man kan göra precis vid lanseringstillfället. Men det är så vi ser på det. Så vi kommer bygga den produkten och bygga prestandan i den produkten så att den blir riktigt bra och eftertraktad. Kan du säga något om hur stor marknaden är för den produkten? Ja, vi bedömer ju naturligtvis att den är enorm. Vi ser ju det stora antalet ambulanser som hela tiden växer. Vi vet att den prehospitala sjukvården är någonting man utvecklar mer och mer i flera länder. Man har fortsatt utveckla det mycket i England, Norge, Australien som då har en väldigt utmanande infrastruktur som kräver naturligtvis mer prehospitalvård. Men vi ser ju, och det lutar sig vetenskapen mot också förstås, att det som händer är ju att mer och fler patienter vårdas närmare hemmet. Närmare skadeplats. Man får en bättre vård vid skadetillfället så att säga. Och färre patienter kommer då tas tillbaka till sjukhusen eller tas till sjukhusen för vård. Så det är de trenderna som finns där ute. Ja. Är den så liten och smidig så att varje ambulans kan ha en sån här med sig? Eller är det speciella bilar som kommer
Ja, det är en intressant fråga, för att jag vet att vi är många teknikbolag som slåss om utrymmet i ambulansen. Jag tror att de större ambulanserna kommer husera ett sånt här instrument och åka runt med det, så att säga. Sen tror jag också, bedömer också, att en del bedömningsbilar kommer använda instrumentet, det vill säga det kommer inte vara i ambulansen, men kommer vara i en separat bil som gör strokebedömningar. Och jag tror att det kommer se lite olika ut beroende på vilken marknad man är i. Men hjulambulanserna, de större, mer utrustade, kommer absolut ha den. Luftambulanser kommer ha den, både flyg och helikopter. Och också på akutmottagningar ser vi också en naturlig plats för den. Ni jobbar ju med en del key opinions leader här. Hur viktiga är de för bolagets utveckling? Ja, de är jätteviktiga. Key opinion leaders är ju de vi har vetenskapligt samarbete med nu. Det är de vi ser som skulle kunna vara de första vågen av kunder. De kommer naturligtvis påverka... Ja, vi kallar det first followers, det är ett vedertaget uttryck. Det är de som i nästa våg kommer köpa och kommer börja använda tekniken. Men samarbetet som vi nu har med Key Opinion Leaders och med kommande Key Opinion Leaders är jätteviktigt för oss. Och det är inte bara för att vi har en god relation med dem, utan det är det vetenskapliga jobbet som vi bedömer måste fortsätta hela tiden i Medfis utveckling. För just att hantera klinisk data och få möjlighet, så att säga, att utveckla tekniken efterhand. Och nu är ni på gång att göra en nyemission. Kan du berätta lite om storleken på den och vad pengarna ska användas till? Ja, den är uppbyggd då i två steg. En företrädesemission och själva emissionen är ju en kombination, alltså en unit, och som består av två aktier och en teckningsoption. Det ger ungefär 30 miljoner plus totalt sett då, i två omgångar. En är ju nu då under 22 november till 6 december. Och sen under december månad 2020. Pengarna kommer förstås användas till huvuddel att bygga marknad. Det vill säga rekrytera en marknads- och säljorganisation för Skandinavien, som i första hand då vi kommer att ta hand om själva. Men sen också då etablera oss. Det betyder ju att vi besöker kongresser, mässor, har diverse event etc. Så det handlar mycket om att bygga den. Sen naturligtvis en del annat. Den operativa verksamheten måste fortsätta. Plus att vi kommer fortsätta med de här kliniska studierna. Och det är väl huvuddelen. Så. Mm. Och kursen idag är... på aktien? Ja, 7,25 tror jag 25. Idag på måndag. Och den här uniten kostade? 5,20. Ja, 5,20 per aktie då. Så att ja, just det. Det är dubbla då för två aktier. Ja. Och sen är tanken att om ett år när optionen faller in så ska kursen vara betydligt högre. Ja, precis. Det är så att optionen får ett visst värde. Ja, nej, men det är en bra kombination. Ja. Befintliga ägare, hur ställer de sig till att vara med i emissionen? Ni har ju det här norska företaget som gick in ganska stort. Kommer de vara med till exempel? Ja, Equinor kommer vara med och ta sin del. Och jag har haft samtal med i princip alla på listan, topp 10, som kommer vara med och ta sina delar. Sen är det förstås några som inte har möjlighet, men deras teckningsrätter kommer hanteras på ett bra sätt. Så att, jag har haft fantastiskt bra samtal med de aktieägarna som sagt, och de ställer sig bakom den här företrädesemissionen på ett bra sätt. Mm. Det känns att bolaget är... positiv riktning nu. Riktigt. Ja, vi är jättepositiva andra i bolaget. Ja, härligt. Ja. Hoppas det här går vägen. Ja, det gör det. Ja. Absolut. Tack. Tack.